Okej, det är dags att testa de här Lemon Snacksen. De här har jag köpt på lider för Milla sa så Ni måste testa de här, de är jättejättegoda. Och det är värsta TikTok-trenden. Vi bara, okej. Okay, Tyra, det är dags att testa de här. Och då ska jag äta dem med skalet och allting. En jättestor tugga. Mm -hmm. Okej? Klara, färdiga, Tre, kör! Två, att köra. <skratt> <skratt> oh. <skratt> Oj! vad Var det äcklig, vad hände? Okej, okay, sjukt, är sjuk. Surt. Det är det sjukaste jag någonsin du får spotta ut den då. Om det... mm. Mm. Man ska kunna äta med honung också, men är lite salt. Ja, exakt. Mm.